Tack. Mitt namn är alltså David Karlsson och jag är chef här på station Linné på Öland. Jag får väl börja med att tacka SLU Artdatabanken för inbjudan och få chansen att berätta mer om det arbete kopplat till artprojektet som vi har bedrivit här på forskningsstationen och hur vi arbetar med att nå ut med informationen om svenska artprojektet och resultatet som vårt arbete här genererar. Med andra ord, att göra det okända känt. På den här första bilden ser vi just en malärsfälla. En fälttyp som vi har använt flitigt i våra inventeringsprojekt. Den är döpt efter dess uppfinnare René Malär. En världsberömd svensk entomolog som i mitten på förra århundradet jobbade som intendent på Naturhistoriska riksmuseet. Och som på 30-talet konstruerade den första prototypen av den här fällan. Den har tältliknande konstruktion, men saknar ytterväggar och insekter som flyger in mot mittväggen styrs upp mot uppsamlingsburken i fällans nock. Den här fälttypen är idag mer eller mindre en standardmodell vid alla större inventeringar världen över. Jag hoppats att den skulle ändra sig, men det gjorde den ju inte. Den tog vi. Men innan jag går in på hur vi bedriver vårt arbete här på forskningsstationen så vill jag först bara lite kort berätta för hur jag blev intresserad och involverad i Svenska Artprojektet. Det här är faktiskt en skärmdump från 2002 där vi kan läsa att riksdagen har gett Artdatabanken i uppdrag att skapa ett nationellt referensverk över Sveriges alla 50 000 flercelliga organismer. Projektet fick namnet Svenska Artprojektet och beräknades ta 20 år. 2002 och 20 år till det. Det blir ju 2022. Det blir i år det. Men den svenska mångfalden var mycket sämre känd än vad man hade föreställt sig. Och som vi hörde i Sanna Nordströms presentation igår så har siffran nu stigit från 50 000 till 62 000 arter i Sverige. Och Sverige har nog i och med artprojektet en av världens mest välkända biom. Men mycket återstår fortfarande att upptäcka och beskriva. Och som jag förstår det så har Svenska Artprojektet numera blivit permanentat. Den här sliden såg vi i Ulf Gärdensfors presentation i måndags. Och som entomolog så fick den mig verkligen att gå i spinn när jag såg den första gången för en himla massa år sedan. Mycket tack vare ryggradsdjuren, däggdjuren, fiskar och fåglar hade vi såklart bra koll på, liksom växterna. Mycket tack vare Bo Mossbergs oöverträffade den nordiska floran som väl återfinns i snart sagt varenda bokhylla och fortfarande en storsäljare. Men insekterna. En liten futtig grön bas längst ner i botten på en jättestapel. Jag tänker att det nog handlar om Bertil Gullanders serie om storfjärilar. Dagfjärilsboken fick jag i födelsedagspresent av mina föräldrar när jag fyllde 8 år. Och att en födelsedagspresent då skulle kunna påverka mitt liv så till den milda grad. Och visa för mig hur viktigt det är att det finns böcker att bläddra i. Böcker till glädje för barn, amatörer och proffs. Redan samma år som Svenska Artprojektet startade så tog Fredrik Rånqvist, som då var professor vid Uppsala universitet, och Thomas Pape, som var chef för Naturhistoriska riksmuseets entomologiska avdelning, initiativ till Artprojektets första och största inventeringsprojekt, Diptera och Hymenoptera inventeringen, med underrubriken Hur många arter flugor, myggor och steklar finns det i Sverige idag? Idag är Fredrik på Naturhistoriska riksmuseet och Thomas är i Köpenhamn. Till en början administrerades projektet helt och hållet av Naturhistoriska riksmuseet. Men när jag blev involverad 2004 så flyttade sorteringsarbetet ner till forskningsstationen på Öland. Och projektet bytte då namn också till Svenska Malärsfälleprojektet, eller SMTP, efter dess engelska namn The Swedish Malaise Trap Project. Detta för att vi då hade bestämt att vi skulle bearbeta allt det insamlade materialet. Från och med 2010 så blev station Linné huvudman för projektet och all administration och allt arbete i projektet hamnade på Öland.
även om de insamlade insekterna förstås fortfarande tillhörde Riksmuseet. 2018-19 genomfördes en ny insamling som fick namnet Svenska insektsinventeringsprojektet, eller förkortat SIIP, SIP. Också det med Station Linné som huvudman och också det med finansiellt stöd från SLU Artdatabanken genom Svenska Artprojektet. I SMTP hade vi 75 fällor uppe på 54 olika platser mellan 2003 till 2006. Främst i miljöer som Naturvårdsverket hade listat som särskilt artrika eller med en känd, unik och särskilt intressant insektsfauna. Hoppla, det gick lite för fort. I SIP hade vi flera olika typer av fällor på 27 platser i hela landet och i miljöer och habitat som varit underrepresenterade eller helt saknades i SMTP. Men 9 platser upprepades från SMTP för att studera förändringar i artstocken och respektive artsabundans. Så det här är första gången någonstans i världen där man har kunnat göra en så noggrann uppföljning på ett helt insektsbiom. Hittills har det då varit 108 personer som har tagit hand om skötseln av våra fällor. I Malaisfällorprojektet var det då under 3 hela år 66 personer som varannan vecka under säsong tömde fällorna och under lågsäsong så antingen i Norrland, norra Sverige var de nedtagna eller så tömde man dem bara en gång i månaden. I SIP var det lite oftare tömningar, där tömde vi en gång i veckan under högsäsong. Och en gång i månaden under lågsäsong och dessutom var det ju som sagt en 3-4 olika fälttyper. Målsättningen med de här projekten är alltså att inventera hela den svenska insektsfaunan med fokus på dåligt kända insektsgrupper och göra morfologiska studier. Såväl morfologiska som molekylära studier. Och eftersom molekylärt bestämningsarbete blir allt viktigare, framförallt när det gäller dåligt kända insektsgrupper, så är det viktigt att insamlat biologiskt material förvaras så kallt och så mörkt som möjligt. Allt eftersom projekten och samlingarna svällde och antalet frysskåp växte så insåg vi så småningom att det var ohållbart med att förvara allt vårt material i frysskåp. Därför togs 2019 initiativ till en insamling som resulterade i ett 90 kubikmeter stort fryshus, vilket motsvarar volymen på ungefär 300 fullhöjds frysskåp. Och numera förvaras allt material i minus 20 grader och helt mörkt. Och här ser vi en del av interiören i vårt fryshus. Sedan tas proverna ut och in på labb och där skopas de upp i sorteringstråg. Och ett stort sommarprov kan hysa över 30 000 insekter och ta mer än en arbetsvecka att sortera upp. Vinterproverna är förstås mycket mindre och går såklart mycket snabbare att sortera. På bilden här ser vi ett höstprov med ungefär 2 000 insekter, där de flesta då är kvar i flaskan. Vi sorterar upp materialet i 3 sorteringssteg i över 300 fraktioner. Det första sorteringssteget är i princip en ordningssortering. Vi har 24 insektsordningar i Sverige, så några av ordningarna sorteras i lite finare fraktioner. Men dessutom har vi ju spindlar och maskar och sniglar som inte tillhör insekterna och som vi ändå tar tillvara på förstås. 4 av de här 35 grupperna sorterar vi sen i ett andra sorteringssteg. Det är spindlarna, flugorna och myggorna som sorteras till familjenivå. Och steklarna sorteras till 26 olika grupper, olika taxonomic units som vi kallar det för. Det kan vara underordning eller överfamiljer eller familjer. De här 3 grupperna är då, bland de steklarna är det då 3 grupper som vi sorterar ytterligare ett steg då, i ett tredje sorteringssteg som vi kallar för fas 3-sorteringen. Medelsorteringshastigheten är att en insekt ska vara bestämd och ha hamnat i sitt respektive rör var tredje sekund. Och det kan ju låta som det nästan hänger en insekt i luften hela tiden. Men
ett stort sommarprov med säg 20-30 000 insekter i, och där två tredjedelar eller hälften kanske är en enda art. Där kanske man slivar upp både 10 och 20 stycken åt gången och lägger i respektive varv. Ingen får röra våra prov innan vi vet att man korrekt kan skilja på de olika grupperna och definiera dem på samma vis som vi gör i projektet. Därför har vi en 5 veckors introduktionskurs där man får lära sig att ordningssortera insekterna. Första veckan har man en egen privatlärare, och här sitter vi vid en diskussionsklubb så att studenten kan se samma bild som läraren. Det här är en oöverträffad metod för att lära sig vilka detaljer och karaktärer man ska titta på för att snabbt kunna bestämma de olika insektsgrupperna. Eftersom de vetenskapliga namnen är de samma över hela jorden, så är det här värdefull kunskap som man får med sig var man än hamnar i världen. Till hjälp och stöd för studenterna har vi tagit fram diverse sorteringskompendium där de kritiska karaktärerna definieras i både text och bild. Hittills har minst 80 studenter genomgått den här utbildningen. Jag kan säkert ha missat någon i den här listan. Men många av dem har blivit oerhört duktiga och bidrar numera högst väsentligt till den höga kvaliteten av diverse bestämningar på olika digitala plattformar. Som exempel kan jag väl nämna bröderna Ennefelt som dominerar diverse Facebook-sidor. Alexander Berg som i högsta grad bidragit till bestämningsnyckeln för våra skandinaviska guldsteklar. Och inte minst Harald Havnås som numera jobbar som forskare och lärare här på Station Linné. Flera av våra studenter har dessutom disputerat i någon gren inom entomologin. Och många av de övriga studenterna har gjort specialarbeten eller examensarbete här på forskningsstationen. Och här är 8 exempel från 5 universitet från 3 länder. Dessutom ger vi en entomologikurs på avancerad nivå under NABIS paraply. NABIS står för Nordic Academy Biodiversity and Systematics. En mycket intensiv 3-veckorskurs som årligen lockar 10-tal studenter från hela världen. När materialet sedan är uppsorterat så förvaras det i boxar. Varje box hyser 49 7 ml rör. Och öppnar vi en sån här box innan de är färdigsorterade så kan det se ut så här. Och de här rören kan innehålla allt från en stor insekt, någon stor våtbitare eller liknande, till faktiskt flera tusen små myggor eller steklar. Sen skickas materialet ut till forskare, experter runt omkring i hela världen, och hittills har vi skickat det över 130 forskare i 25 länder på 4 världsdelar som hjälper oss med artbestämningen av det sorterade materialet. Allt som allt har alltså hittills över 300 personer bidragit med sina tjänster till projektens pågående arbete. Dessutom anordnar vi med jämna mellanrum workshops, konferenser och symposium. Och här har jag radat några stycken av de som vi har haft hittills. Jag vill också flagga för att som vi kommer att hålla i mars 2003. Där specialinbjudna och intresserade entomologer från Sverige kommer ge sig på och nörda ner sig ordentligt i allt vårt material och sortera och bestämma insekter under 3 dagar tillsammans i en härlig miljö. Och så har vi förstås våra publika aktiviteter som årligen lockar tusentals nyfikna barn och ungdomar och andra vuxna. Humlans natursbana för sommarlovslediga barn hålls ett 20-tal gånger per säsong. Forskning för folket där vi öppnar upp vårt labb hålls 5-6-7 gånger under året. Och välkomna allmänheten att titta in och interagera med våra experter. Och sedan inte minst forskarfredag som vi håller den sista fredagen i september varje år. Och där vi kör till långt in på natten. Det blir, för oss blir det lite av en säsongsavslutning som brukar locka flera 100 besökare. Rekordet är från Linnéåret 2007 då det kom 700 personer. Och vid varje givet tillfälle, vare sig det gäller ett stort forskarmöte eller en guidad orkidévandring eller
en visning för barngrupper, så lyfter vi fram arbetet med Svenska Art-projektet och det arbete vi bedriver här tillsammans i vårt projekt. Hos vissa av våra besökande ungdomar blir vi väldigt hausade och populära. Den här listan skickade en mamma till mig från en 14-åring stockholmsgrabb som varit på besök på forskningsstationen. Uppgiften han hade är, som rubriken visar, att räkna upp 5 förebilder. Det är väldigt fint sällskap man har hamnat där. Det här är forskningsstationens egen visningsfälla som passeras av ungefär 30 000 besökare årligen. Och förstås också på den har vi information om artprojektet. Så vad har vi då nått för resultat och vad pekar dessa på? Jag ska inte alls gå igenom alla de här siffrorna, men jag ska visa ett sätt som vi har använt vår statistik för att komma fram till hur många insekter det är i landet. Om vi tittar på den översta tribuset, tribus meteorin inom parasitstekelfamiljen Braconidae. Så när vi startade Malaysfällor-projektet så var det 27 arter kända i landet. När en femtedel av Malaysfällor-projektets material var sorterat så hade vi hittat 21 av de 27, alltså 78%. Dessutom hade vi hittat 7 nya för landet. 27 plus 7 är 34. Av de 7 var 5 nya för vetenskapen. Experterna fick sedan uppskatta hur många som återstod att upptäcka, att finna, och hur många det faktiska antalet var i landet. Och likaså gjorde beräkningsbiologer och statistiker på Stockholms universitet beräkningar på hur stort det faktiska antalet var. Och ofta stämde de där expertgissningarna och de teoretiska beräkningarna överens väldigt väl. Så summerar vi ihop allt det här så tyder det på att vi har 33 000 insektsarter här i Sverige. Det vill säga 8000, mer än 8000 fler än vad som var känt vid projektstart. 25% av insektsarterna var alltså inte kända i Linnés hemland 2002. Lägg där till det stora flertalet insektsarter är pollinatörer, vilket ofta glöms bort i debatten. Ofta avser man bara bin med den här lilla rosa stapeln längst ut här. Eller blomflugor, den här gula stapeln. Eller fjärila, den här lilla beige stapeln där nere. Vilket motsvarar långt färre än 1000 av de 33 000 insektsarter som vi har i landet. Så här har vi i mina ögon en typisk pollinatör, en mygghanne. Tittar vi på vad vi fått in i våra inventeringsprojekt så är 75% dipterer, det vill säga flugor och myggor. Och så 15% till steklar och då till allra största delen förstås oansenliga små parasitsteklar. Vi har också räknat på hur stor medelinsekten är i Sverige. Och den är ungefär i storlek som en stickmygga. Det innebär att hälften av alla insekter som flyger omkring där ute bara är någon eller några millimeter stor. Ibland ännu mindre. Och det stora flertalet går alltså högst troligt också den mest skarpögda entomologens ögon förbi. Så vi har sorterat upp över 2000 Malaysfällor-prover innehållande över 20 miljoner insekter som samlades in i Malaysfällor-projektet mellan 2003 och 2006. Allt material är sedan februari 20 efter 15 års bearbetning nu sorterat till första sorteringssteg. Och en av de största ordningssorterade insektssamlingarna i världen har därmed skapats. Jag skulle till och med våga sticka ut hakan och säga den största ordningssorterade insektssamlingen i världen. Ytterligare 2000 prover samlades in under 2018-19 i SIP. Mer än 1 miljon insekter i över 330 leveranser har skickats ut till 138 experter i 25 länder på 4 kontinenter. Vilket förstås är en ständigt växande lista av vetenskapliga och populärvetenskapliga artiklar och rapporter som har publicerats. För närvarande ungefär 140 publikationer. Drygt 350 000 insekter har identifierats i artnivå. Bland dem har 2 000 nya arter påträffats för Sverige.
Nästan hälften av de här är nya också för vetenskapen. 350 000 av 20 miljoner, det är alltså 1,5%, och redan har vi hittat 2 000 nya arter. Men då ska också sägas att där har vi ju förstås fokuserat på grupper som vi har vetat vara speciellt dåligt kända. Våra resultat indikerar ju dessutom att det fortfarande finns mer än 5 000 oupptäckta insektsarter kvar att upptäcka i Linnés hemland Sverige. Om vi tänker oss att ju närmare ekvatorn vi kommer, ju högre blir mångfalden, även om det givetvis inte är ett linjärt fenomen. Intuitivt är det kanske lättare att tänka tvärtom. Ju närmare polerna vi kommer, desto färre insektsarter blir det. Det finns alltså fler arter i Skåne än i Uppland. Det finns fler arter i Uppland än i Norrland. Det finns fler arter i Italien än i Tyskland och så vidare. Men exakt vad det här beror på, att vi har hittat så mycket tidigare okända arter i landet, i våra inventeringar i Sverige, det är vi fortfarande lite osäkra på. Men vi kan konstatera att på grund av klimatförändringarna pressas klimatzonerna och därmed arternas nordgräns på norra hemisfären norrut, vilket leder till att vi får in en massa nya arter till landet och därigenom alltså en ny artstock. Våra projekt genererar dessutom en massa andra häftiga bonusresultat. Vi har fått exklusiva tidsstämplar på 72 lokaler i Sverige. En världsomspännande nätverk med långt mer än 100 experter har skapats. Och flera hundra insektsintresserade svenskar har involverats. Det ger forskare och studenter över hela världen unika möjligheter att arbeta med rensorterat material av nästan alla insektsklasser. Vi har utbildat en ny generation taxonom inom entomologi. Nästan en 2/3 av våra studenter har fortsatt på en högre utbildning. Många av dem har fokus på taxonomi. Alla med större kunskap om insekter och deras mångfald. Ett 20-tal personer arbetar årligen i projektens labb. Och till detta kan adderas ytterligare ett 1000-tal frivilligtimmar. Det här är resultat som givetvis uppmärksammas också långt utanför forskarvärlden. På Svenska Artprojektet. Vi har varit med i en oräknelig massa tidningars löpsedlar någon gång. Efter 2 år var SNTP omskrivet i 300 tidningsartiklar. Sen slutade vi räkna. Men idag måste det vara ett 4-siffrigt antal. Vi har dessutom varit med i ett 100-tal radio- och tv-program, inklusive ryska, tyska, danska och australiensiska tv-program. En av mina personliga favoriter är löpet längst ner till höger på den här sidan, sliden, där det går att läsa att experter från 8 länder träffades för att diskutera insekter på Öland. En nyhet som då ansågs större än att det gick att dricka vattnet här igen. Så avslutningsvis vill jag bara i dessa valtider citera Aaron Ellison från Harvard, som i en debattartikel i Nature skrev: bättre data kommer inte rädda några arter om inte fler engagerar sig aktivt i debatten och den politiska processen. Att ringa, mejla och skriva till politiska ledare är ett litet men nödvändigt första steg. Att ställa upp på en till synes ändlös räcka möten är en större men nödvändig uppgift. För om vi inte är i rummet kommer våra röster inte att höras. Arbete i lokala, regionala, nationella och internationella grupper som är direkt involverade i beslutande är en större åtagande. Forskare som studerar ozonbrytningen och klimatförändringar har visat att det genom att engagera sig i beslutsprocesser så kan man bidra till verkliga politiska förändringar. Forskare och andra som både studerar biologisk mångfald och vurmar för arternas välbefinnande måste följa deras exempel. För om inte vi, vem? Om inte nu, när? Tack för visat intresse.